Men hissen min til å lite på riktig, jeg vet ikke. Noe som liksom larmet funker. Plus vi tittar på det. Som larmet funker. Så hydraulsvinden. Det är hästhuset kallas det för. Omsorgshuset ska vi också hålla. Alltså omsorgshuset är 126. Så lyssna in hur den sådana låtar. Den delade hissen. Den äldre modellen. Omsorgshuset var till utbytt 80-talet. 84. Det är en sådan. Den fungerar utmärkt.